Leta reda på rätta stigen. Adåså. Och så akta dig för att ramla i älven. Ja, ja, men jag ramlar i älven. Simmar. Adåså. Och så akta du dig för helveteskapet. Vad gör jag när jag trillar i helveteskapet? Ja, då gör du inget mer. Nå! Nå! Ja, då så. Då ska jag inte trilla i helveteskapet då. Var det något mer? Jo, för all del, men det märker du så småningom. Och så skrik inte i vargklämman, för då kan det ramla ner stenar.